Hej och varmt välkomna till Infobricks webbinar. Vad roligt att det har varit så stort intresse. Vi sänder nu live från Jönköping och det är närmare 700 personer som har anmält sig. Otroligt kul. Som ni såg i introklippet där så är byggbranschen en av flera branscher som är extra utsatta när det kommer till exempel arbetslivskriminalitet. Och det kan vara allt ifrån enskilda bolag som fuskar till organiserad brottslighet. Och detta är något som hela branschen försöker få bukt på. Man är beroende av externa faktorer som lagstiftning eller åtkomst till data. Och det krävs en kraftansträngning från alla aktörer för att komma till rätta med problemen. Och vi som leverantör som jobbar med digitalisering kan bidra genom bland annat då effektiva system som ger möjligheten att sålla bort oseriösa aktörer. Och Infobricks senaste bidrag i kampen är precis vad det här webbinariet kommer att handla om, nämligen lanseringen av tjänsten föranmälan. Och med oss här i studion har vi vår produkt- och affärsutvecklingschef Björn Svenenfors och vår försäljningschef Jens Landén. Och jag heter Isabelle Magnusson och är marknadschef på Infobrick. Ni har också möjlighet att ställa frågor under webbinariet. De kan ni mejla in till info@infobrick.se. 2004 så grundades det som idag är Infobrick. I 20 år har vi alltså levererat tjänster för att underlätta administrationen och göra byggarbetsplatser säkrare och mer produktiva och hållbara. Allt började i en källarlokal i Jönköping där man arbetade med att ta fram lösningar för att förhindra verktygsstölder på byggarbetsplatser. Men hur har det då lett fram till där vi är idag? Ja, när Infobrick startade så hade problemen med stölder och svinn på byggarbetsplatser uppmärksammats. Det drev upp produktionskostnaderna i branschen, inte minst genom de produktionsstörningar som man fick när saker man behövde inte fanns. Och det här var problemet som vi skulle lösa. Men ganska snart blev det uppenbart att det var en större fråga vi skulle adressera. Det var inte bara verktygscontainrarna som behövde fås kontroll på utan hela byggarbetsplatsen. Och här fanns det stor förbättringspotential. Och det är ju väldigt stor skillnad mot hur en arbetsplats såg ut för 20 år sedan mot hur den ser ut idag. När jag började besöka arbetsplatser som är nu knappt 20 år sedan så var det väldigt ovanligt att arbetsplatser var inhägnade eller att de ännu färre hade någon form av rotationsgrind eller liknande för att hindra obehöriga att komma in. Och det har ju skett en ganska stor förändring kring hur en arbetsplats ser ut idag. Jag minns speciellt ett tillfälle med en arbetsplats i Uppsala där jag blev kontaktad av en platschef där han haft besök på arbetsplatsen dagen innan av ett antal personer. Så han kom tillbaka efter en rast och det stod ett antal personer vid deras bordar och containrar och han frågade vad de gjorde där. De hade ju inte där att göra egentligen då. Och de påstod att de sökte jobb på arbetsplatsen då, men han avvisade dem därifrån. Men dagen efter när han kom till arbetsplatsen eller när personalen kom till arbetsplatsen så var containrarna uppbrutna och verktyg och material var stulet. Så de här personerna kunde alltså röra sig ganska obehindrat in på arbetsplatsen och reka då vad som fanns. Och så visste de precis vad de skulle stå till då under nattetid. Och idag så är ju i princip alla lite större arbetsplatser inhägnade och har någon form av passersystem för att kunna hålla obehöriga ute och kontrollera vilka som finns på arbetsplatsen som faktiskt också ska vara där. Men det finns ju tyvärr kryphål som man kommer in på en arbetsplats även idag, men du gör det oftast inte obemärkt. Så att det har hänt väldigt mycket på de här 20 åren som vi har varit verksamma i den här branschen. Och vad var då Infobricks roll under den här tiden? Vad gjorde man för att försöka få bukt med problemen? Ja, det första som man behövde lösa var ju att just få kontroll över vilka är på plats. Hålla borta de som inte ska vara där och veta vilka som är där som faktiskt utför arbetet. Det var en ganska stor uppgift. Vi jobbade nära PEAB väldigt tidigt med de här problemen. Det var fantastiskt som ett litet nystartat bolag att få jobba tillsammans med ett av Nordens största byggföretag. Och vi var bland annat med och designade ett ID-kort för deras anställda. Så att man säkrare skulle veta att det var deras personal som var på byggena eller i bygghandeln till exempel. Och det här kortet skulle också kunna användas för inpassering. Det tog sedan fart. Från regeringshåll så hade man
identifierat ett antal branscher, däribland bygg, där det förekom svartarbete, och man skulle tackla det genom att införa krav på personalliggare. Inom bygg så hade arbetsmarknadens parter startat ett gemensamt initiativ för att skapa ett ramverk för hur man kunde hantera personalliggare i bygg, som är lite mer utmanande än de andra branscherna. Det är svårare att föra personalliggare på en byggarbetsplats med massa folk och olika företag som rör sig i en tillfällig konstellation jämfört med en restaurang eller en frisersalong till exempel, som också adresserades i det här initiativet. Men inom bygg, när underlagen sen då från det här initiativet inom byggbranschen gick ut, så på remiss, då svarade vi på den remissen tillsammans med Peab och föreslog att det personal-ID som vi hade tagit fram tillsammans skulle kunna bli en standard för hela branschen. Det här var 2006 och det kortet kallas idag ID06-kortet. Mm. Ja, precis som jag beskrev tidigare då, så var det ju väldigt ovanligt med arbetsplatser som hade skalskydd eller grindar och annat för att hålla folk ute. Och det var inte bara isolerat till större arbetsplatser som vi pratade om innan, utan det här berör ju även arbetsplatser som inte har möjlighet att hänga in arbetsplatsen. Och det problemet finns ju även idag. Att man behöver ha möjlighet att kontrollera vilka som faktiskt ska vara på arbetsplatsen och vara verksamma där. Vilka personer det är och vilka bolag de representerar, men också försöka hålla obehöriga ute från arbetsplatsen. Och vi har ju tagit fram en app som heter Ease Check-in. Och i den appen då så kan man sätta upp ett geofence som är ett digitalt staket kan man säga. Och med hjälp av det här digitala staketet så kan man säkerställa att den som loggar in på arbetsplatsen och som ska vara där och jobba faktiskt gör det när man är fysiskt på plats och inte någon annanstans. Och det här ökar ju tryggheten för platsledning och platschefer såklart. Så det har ju skett väldigt stora förändringar i branschen sen de här 20 åren tillbaka när vi började. Och det här är ju någonting som hela branschen har varit med och hjälpt till med. Man har ju tagit rejäla krafttag i det 06 inte minst som du pratar om här Björn precis då. Mm. Så väldigt klart så var det ju tidigt att vi skulle utveckla system för att stödja byggbranschen i kampen mot svartarbete, fuskande eller rent kriminella företag som kan driva sin verksamhet både professionellt och strukturerat, men att man bygger den ändå på olagliga metoder. Så vårt tidiga samarbete med Peab fortsatte. Det var väldigt viktigt när vi byggde grunderna till dagens system och kunna jobba nära ett företag i branschen på det sättet. Och föranmälan fanns faktiskt med i bilden redan tidigt. Vi släppte en första version 2009 som aldrig riktigt tog fart. Det var fler saker som behövde komma på plats innan föranmälan kunde göra riktigt stor nytta. Och jobbade som sagt många år med grunderna i systemet. Det är en stor utmaning att föra personalliggare och alla processerna runt omkring det i en så dynamisk och komplex verksamhet som bygge. Med byggarbetsplatsernas tillfälliga natur, en enorm volym mänskligt arbete som produceras med så många osäkra faktorer i spel hela tiden. Så vårt nära samarbete med branschen har varit avgörande genom åren. Kan du berätta om några milstolpar eller projekt som har varit särskilt avgörande? Ja, några viktiga milstolpar på vägen till dagens föranmälan. Först när vi tog fram vår lösning UI-kedja, där man kartlägger vem som har handlat upp vem och vilka som jobbar på byggarbetsplatsen, tog vi fram tillsammans med Peab och NCC, och vi lanserade den tillsammans med NCC på Nordbygg 2018. Och nästa stora steg var när vi tog fram leverantörsuppföljning med automatiska kontroller av UI:ar mot förutbestämda regler. Och här jobbade vi väldigt nära JM i detta och lanserade lösningen tillsammans med dem 2021. Precis, så just leverantörsuppföljningen har ju börjat användas på ganska bred front bland våra kunder, och vi har idag drygt 1000 arbetsplatser som använder den här lösningen. Och sedan vi lanserade leverantörsuppföljning tillsammans med JM för 3 år sedan, som du säger Björn, så har vi kontrollerat nästan 300 000 entreprenader. Alltså en entreprenad ser vi som en underentreprenör som anlitas till ett specifikt projekt. Och det är en väldigt stor siffra.
Men det är också långt ifrån alla byggarbetsplatser som faktiskt använder möjligheten att kontrollera hela UI-kedjan och de verktygen som finns. Så målet måste ju vara att en UI blir kontrollerad mot krav vid varje nytt uppdrag som de får. Och för att vi ska kunna göra det så måste ju branschen tillsammans sätta ett högt kontrolltryck så att vi kan lösa det här tillsammans. Man inser ju att med de här lösningarna och de här kontrollerna så blir det svårt för oseriösa aktörer att driva sin verksamhet. Som du nämnde Björn så arbetar vi ofta nära kunderna när vi utvecklar nya tjänster. Kan du ge oss en närmare inblick i samarbetet med Skanska under utvecklingen av föranmälan? Ja. När vi tagit fram föranmälan då har vi byggt på våra erfarenheter från den norska marknaden där vi levererar motsvarande tjänst genom vårt dotterbolag HMS-reg. Och det är idag branschstandard får nog säga på den norska marknaden. Och den norska tjänsten har i flera år använts av Skanska här i Sverige. I flera år. Och Skanska har därför en unik erfarenhet av att jobba med föranmälan, med kvalificering av UIR och onboarding av individer på svenska byggarbetsplatser. Så när vi nu tagit fram den nya generationen av föranmälan så har vi jobbat tätt med Skanska. Vi har byggt på våra gemensamma erfarenheter. Och genom föranmälan så syr vi ihop de olika processerna på ett sätt som ger byggarbetsplatserna kontroll över flödet av företag och individer med en enkelhet som man inte varit i närheten av tidigare. Och under våren så har Skanska rullat ut de nya lösningarna i sin organisation och en handfull andra företag har också börjat använda föranmälan på utvalda projekt. Peab och JM kan nämnas här. Och vi närmar oss redan 500 arbetsplatser som använder föranmälan och vi har fått väldigt positiv feedback från alla led, huvudentreprenör, underentreprenör, byggarbetsplatserna. Så vi vet att det här är lösningar som fungerar i praktiken också. Och vi besökte ett av Skanskas projekt i Borås där vi träffade Jenny Fred som är projektingenjör. Vi ska få höra Jenny berätta om hennes erfarenheter av föranmälan. Jag heter Jenny Fred och arbetar som projektingenjör på Skanska. Och nu befinner vi oss på det som ska bli Borås nya tingsrätt. En del av mitt arbete innebär att kontrollera de UB:n som ska komma hit och arbeta. Och det gör jag genom att använda Infobriks tjänst föranmälan. Med bara några få knapptryck så kan jag se om vår UB uppfyller kraven vi har på vår arbetsplats. Innan företaget kommer till arbetsplatsen så görs det en kontroll och kontrollen görs sedan kontinuerligt. Sker det någon avvikelse så får jag information om det direkt och kan agera samma dag. För oss på Skanska är det viktigt att motverka arbetslivskriminalitet och därför är det viktigt för oss att göra de här kontrollerna. Tillsammans så får vi översikt över hela UB-kedjan och kan säkerställa att alla uppfyller de krav vi har på vår arbetsplats. Infobrik och föranmälan är en del av Skanskas seriositetsarbete, vilket vi arbetar med på alla våra projekt. Det här är viktigt för att alla företag ska konkurrera på samma villkor genom att uppfylla lagar och regler och vi har koll på de individer som är här så att de har rätt kompetens och kan arbeta säkert för det arbete som de är här för att göra. Det här systemet är mycket mer användarvänligt än vårt gamla system. Det går mycket snabbare och smidigare att föranmäla företagen och även företagen, alltså våran UB, tycker det är mycket smidigare också. För oss är säkerhet väldigt viktigt och i och med föranmälan så kan vi se att personerna som är här har rätt kompetens för att utföra det de ska göra. Och alla som är här kan arbeta säkert och tryggt. Så Jens och Björn, har ni några kommentarer nu när vi har lyssnat på Jenny?
Ja, men precis som Jenny sa så underlättar ju föranmälan för samtliga aktörer som är involverade i deras projekt. Allt från beställare till huvudentreprenör till underentreprenör. Och vi har varit i kontakt med ett antal underentreprenörer som har jobbat med systemet och kollat vad de tycker. Och de säger faktiskt samtliga att de tycker att processen har blivit enklare för dem att anmäla sina underentreprenörer och sin egen personal. Och det är lättare med administrationen mot sin beställare då. Så att det har förenklat deras vardag. Och det är ju hela syftet med systemet. Att det ska minimera den administrativa bördan på projekten och att vi ska automatisera kontroller för att minimera risken för manuella fel som lätt uppstår då om man inte har systemstöd med sig. Precis. Systemen ska ju underlätta vardagen. Kan man fokusera på byggprocessen och lägga så lite tid som möjligt på administration. Kul att vi också har fått den feedbacken från kunderna. En annan kund som har börjat använda lösningen är Peab. Och nu ska vi få lyssna på en kommentar från Peabs säkerhetschef Peter Martin. För Peab är ordning och reda på våra byggarbetsplatser en prioriterad fråga. Vi har ett långt samarbete med Infobrick och användandet av ID06 som passersystem och många andra funktioner som sträcker sig ända bak till 2006. Infobrick har haft en betydande roll i digitaliseringen på våra arbetsplatser och när de nu lanserar tjänsten föranmälan har vi sett att det passar väl in i vårt arbete med underentreprenörer på Peabs arbetsplats. Nu kan vi enkelt kontrollera och följa upp de krav som Peab ställer på våra underentreprenörer och innan de kommer till våra arbetsplatser. Vi får en kontroll på att det är rätt företag som använder sig till våra arbetsplatser och det företaget vi har kontrakterat och att de skickar rätt medarbetare. Tjänsten föranmälan underlättar dessutom rapporteringen till våra beställare. Nu har vi fått höra några röster från branschen, så jag är säker på att ni nu är nyfikna på att förstå hur föranmälan fungerar i praktiken. Och Björn kommer nu med hjälp av några bilder visa oss och ta oss igenom hur det funkar. Ja, jag ska visa några av de viktigaste processerna kopplat till föranmälan så ni får se hur det går till i praktiken. Vi kör igång. Vi börjar med att visa hur en huvudentreprenör registrerar UE i första ledet. Vi är på en arbetsplats, en fiktiv arbetsplats som heter Lilla Hamnkajen där Infobrick AB är huvudentreprenör. Och vi ska nu då lägga till vår första underentreprenör. Vi trycker på lägg till. Vi börjar med att söka fram företaget som vi ska lägga till. Det är ett svenskt företag så vi går direkt på här i sökrutan. Ett utländskt företag, då trycker vi på den gröna länken under där för att komma till söken för utländska företag. Då börjar man med att välja vilket land företaget kommer från och sen söker man på samma sätt som här. Men vi söker på Sweco här nu. Och då är det Sweco Sverige AB som vi ska föranmäla. Vi hittade dem i listan, de låg överst. De ska vara direkt underentreprenör under Infobrick så vi trycker bara nästa. Och här så ska vi då bjuda in en företagsadministratör. Det är alltså den personen som ska hantera underentreprenörens föranmälan på den här arbetsplatsen. Vi kan bjuda in nu. Vi kan bjuda in lite senare. Vi kan också välja att inte bjuda in alls. Då får vi själva hantera den här underentreprenören. Men vi bjuder in en företagsadministratör och vi gör det direkt. Vi trycker på nästa. Och här får vi då mata in lite uppgifter om den här företagsadministratören. Förnamn, efternamn, e-post och vilket språk inbjudan ska gå ut i. Vi har valt ut Anders Andersson. Det var ett fantasifullt namn här. Skrivit in hans mejladress och han ska få inbjudan på svenska. Nästa gång som vi föranmäler Sweco Sverige AB så kommer Anders Andersson att finnas med här som förval om det är samma person som ska vara företagsadministratör även nästa gång. Vi lägger till och skickar inbjudan och där har vi gjort det som vi skulle göra som huvudentreprenör så här långt. Nu är det dags för underentreprenören som blir inbjuden till föranmälan. Då har Anders Andersson här nu då fått ett mejl där han välkomnas till Lilla Hamnkajen och han får en förklaring då vad det handlar om. Och han känner igen detta. Han är väl bekant med projektet och han väljer att öppna inbjudan. Han trycker på knappen i mejlet och kommer då till portalen
Infobrick Connect där man hanterar sina föranmälningar och annat som underentreprenör. Här kan vi acceptera inbjudan. Här finns också möjligheterna som fanns i mejlet om man skulle ångra sig. Man kan vidarebefordra till en kollega om någon annan gör det bättre. Man kan också avböja inbjudan om det skulle vara så att det har blivit helt fel. Man har ingen aning om vad det här handlar om. Men här är allt grönt. Vi går vidare. Anders Andersson hade ett konto sedan tidigare och det hittade systemet genom mejladressen. Så han loggar in med sitt befintliga konto. Har man inget konto sedan tidigare får man skapa ett konto. Vi trycker på logga in. Och nu kommer vi då till startsidan för Lilla Hamnkajen, projektet i vårt exempel här. Då ser vi att det är 3 stycken saker som ska göras. Vi ska kvalificera oss som företag. Vi ska föranmäla våra UIR och vi ska föranmäla vår personal. Vi kör igång direkt. Vi kvalificerar oss. Då ser vi här att det är ett antal olika saker som kontrolleras och som måste vara okej för att få jobba på den här arbetsplatsen. Och kollektivavtal, där har vi fått en liten anmärkning för informationen har inte hittat något kollektivavtal om den här UI:n då. Då får man möjlighet att ge feedback och där finns lite olika alternativ. Vi väljer det första, att vi utför endast tjänstemannauppdrag inom projektet och behöver därför inte ha ett kollektivavtal. Vi utför inga byggtjänster till exempel. Nu skickar vi in våran begäran om kvalificering till projektet och nu har vi som UI gjort så långt som vi ska kring kvalificeringen. Vi går vidare och tittar på vilka underentreprenörer vi ska ha. Här kan man välja att bjuda in UI:ar, men man kan också säga att vi inte ska ha några UI:ar. Till sist kommer man ju alltid till slutet i UI-kedjan, men vi är inte vid slutet här. Vi ska ha en underentreprenör. Här blir det på samma sätt som för huvudentreprenören. Vi talar om vilken UI det är vi vill lägga till. Och det var VSP och vi har VSP Sverige AB högst upp i träfflistan. Och det är just dem vi ska ta in som UI. Och här ser ni vidare då. Processen är ganska lik för underentreprenören som för huvudentreprenören. Vi ska ange en företagsadministratör för VSP. Vi skriver in namn och e-postadress och språk. Och så bjuder vi in. Och nu är vi klara. Har vi bjudit in våran första underentreprenör. Och vi säger att vi var nöjda med det och då klarmarkerar vi. Så vi talar om för projektet att vi är klara för tillfället. Man kan alltid gå tillbaka och lägga på nya underentreprenörer, men vi klarmarkerar tillfälligt här. Och till sist var det ju lite personal. Vi ska ha någon personal vi föranmäler också. Ja, vi ska ha personal. I undantagsfall kan det vara att man inte har personal. Då väljer man nej här, men vi ska ha personal. Och då ska vi då mata in lite uppgifter om personen. Vi får ange personens ID06-kortnummer och telefonnummer. Här görs en kontroll att det här ID06-kortet finns, är giltigt och är kopplat på just det företaget som jag tänker föranmäla personen till. Och vi trycker fortsätt och så ser vi, här gick det bra. Det här var då en person och det här kortet var kopplat mot just vårt företag. Annars hade vi fått ett stopp. Och då får vi till exempel lägga till det företaget som en UI i så fall. Så man kan liksom inte smyga in personal från andra företag på arbetsplatsen genom det här. Här kontrolleras också att de utbildningar som är obligatoriska på arbetsplatsen finns hos personen. Och det är byggbranschens säkerhetsutbildning i det här exemplet. Och det har Anna Karlsson här så att det är en grön bock där. Och så är det ett språk då vad gäller sms:et. Så att när vi nu lägger till Anna så skickas det ett sms till henne där hon får reda på att hon har registrerats och blivit föranmäld till projektet. Och det kan vara lite annan information där också. Så då klarmarkerar vi även personalen och nu är vi klara som underentreprenör. Vi kan gå tillbaks till startsidan och så ser vi att vi har gjort allting. Det enda vi väntar på är att få klart med vår kvalificering. Och det är ju huvudentreprenören som är ansvarig för det. Så då går vi vidare till att huvudentreprenören granskar föranmälan. Då ser vi här, Sweco la vi ju till själva. Där har de kommit till status att granska. Nu är det alltså våran tur som huvudentreprenör att ta en titt på den kvalificeringen av Sweco. Men vi ser att underentreprenören som de tog in
VSP Sverige AB, de är godkända. Vi tillämpar automatiskt godkännande på den här arbetsplatsen och det betyder att finns det inga avvikelser så blir de godkända direkt då enligt våra instruktioner. Men vi tar en kik här nu då på kvalificeringen utav Sweco. Då ser vi här att det var kollektivavtal som det saknades information om och vi ser vad de har svarat, att de alltså endast ska utföra tjänstemannauppdrag på arbetsplatsen. Det tycker vi är acceptabelt. Vi håller med om den bilden. Så vi väljer att godkänna den här underentreprenören. Och om vi vill kan vi även skicka en kommentar till Sweco. Men vi skriver ingenting där. Vi godkänner och avslutar. Och därmed så har vi kvalificerat även Sweco. Och de är godkända. Nu har det gått ut ett mejl också till företagsadministratören där det framgår att de nu har blivit godkända utav arbetsplatsen. Allting är grönt. Det var ju personal också som blev föranmäld så vi ska ta en titt på hur det går till. Då växlar vi över till personer på arbetsplatsen och här ser vi att just Anna Karlsson då som ju Sweco föranmälde har kommit in här. Vi tar en titt på henne. Vi ser i listan också att hon har giltigt ID06-kort och uppfyller kompetenskraven. Men här ser vi detaljerna. Så allting ser bra ut. Vi ska lägga in henne i en persongrupp. Hon får ligga i gruppen konsulter och vi har även genomfört en inskrivningskontroll. Vi har kollat hennes ID-handling och lite annat beroende på vilka rutiner vi har på arbetsplatsen. Och så lägger vi till Anna nu då. Och vår första person på arbetsplatsen är tillagd. Sen kan det vara så att det händer någonting också under resans gång. En UE som var godkänd kanske det tillstöter problem på efter att vi har accepterat och godkänt dem vid föranmälan. Vi tittar nu på arbetsplatsen lite längre fram i tiden. UE-kedjan har vuxit lite. Allting ser bra ut förutom underentreprenören Platta Golv AB som vi ser här har fått försämrad status. Vi klickar på den och får då fram och se vad det är som har hänt. Och då är det regeln skulder i allmänna mål hos kronofogden som har blivit sämre. Vi ser alla detaljer. Och nu är det då upp till oss som huvudentreprenör att besluta hur vi vill göra. Låt säga att vi tycker att detta är okej. Vi kanske har pratat med företaget i fråga för att dubbelkolla, för att förstå situationen. Och vi kan då välja att acceptera eller neka. I det här fallet så väljer vi att acceptera. Och vi kan välja också att skicka vårt beslut. Eller beslutet kommer att skickas men vi kan skriva en text också om vi vill. Vi struntar i det nu, vi godkänner och är därmed klara. Så här har vi också sett hur vi hanterar avvikelser som dyker upp under projektets gång. Och det var de processer jag tänkte visa idag. Tack så mycket Björn. Verkligen enkelt, överskådligt och smidigt både för huvudentreprenören och underentreprenörerna. Precis. Och jag ser att det har kommit in lite frågor. Vi ska ta dem alldeles strax. Först ska vi lyssna till Caroline Almtén från Logistic Contractor som var en av kunderna som var med och pilotade föranmälan under våren och har arbetat med systemet i flera projekt. Vi ska få höra Caroline berätta om sina erfarenheter av föranmälan och Infobrick Connect. Tjänsten har för mig som administratör möjliggjort helt nya typer av kontroller. Den här nya tjänsten och dess nya layout har gjort att det är enklare för mig att göra de här kontrollerna. Det spar mig en hel del tid och arbete och mina kollegor får en lägre arbetsbelastning. För vår platsledning till exempel innebär förändringen att de får en bättre överblick av vilka som ska komma och kan därmed också planera både platser och introduktioner och framdriften på ett helt annat sätt. Så för oss så är ju hela Infobrick och den här nya föranmälan blir ju liksom helt enkelt bara mycket lättare för mig att hantera och utföra mitt arbete. Är det något som ni vill kommentera där gällande när vi har hört Caroline? Ja, men Caroline bekräftar ju det vi sagt innan här att med föranmälan så minskar den totala administrativa bördan på projektet så det är väldigt roligt att höra. Processerna blir effektivare, information samlas in direkt ifrån källan.
till exempel en UE. Om det finns avvikelser, vad har de för kommentarer och förklaringar till de avvikelserna? Vilka UR har de tänkt att ta in i sin tur? Och så vidare. Den informationen matar UN själv in direkt i systemet utan att någon annan ska behöva ta reda på det och sen mata in det i systemet. Det kan ju bara bli fel då. Caroline nämner ju också att lösningen möjliggör nya typer av kontroller på underentreprenörerna. Så inte bara det som du nämner, Björn, med att processen blir smidigare och effektivare, utan de får också möjlighet att göra nya typer av kontroller, alltså djupare kontroller på sina underentreprenörer. Och vi har fått in tittarfrågor som vi ska ta upp nu. Och vi vill också tacka för att ni engagerar er och skickar in era frågor. Ska vi se. Hur fungerar kreditupplysningen om man har en enskild firma? Jag kan ta den. Det är en fråga vi har fått några gånger. Kreditupplysningen tas ifrån CreditSafe. Och så skickas det ut en omfrågande kopia till dig om du är en enskild näringsidkare. Där det framgår att upplysningen har tagits, varför den togs. Och det står också vilka uppgifter det är som har lämnats ut. Så man får full koll på det. Det som många är oroliga för här, det är att varje ny kreditupplysning ska försämra din personliga kreditvärdighet. Och så är inte fallet. Att man är orolig för det är för att det finns andra aktörer i branschen som jobbar med kreditupplysningar som har en sådan logik. Men med våra kreditupplysningar så påverkas alltså inte till exempel din möjlighet att få banklån och sådana saker, utan det har ingen påverkan på individen, vilket då framhåller här. Ja. Fungerar tjänsten om man tar in utländska företag? Nej, du får svara på det. Ja, men utländska företag, antingen kan de är angivna med sin svenska filial till exempel, då, så det är ett svenskt nummer. Då kollas det upp mot de svenska registren som alla andra bolag. Om det istället är ett utländskt organisationsnummer, då får UN mata in själv då den informationen som behövs på de regler, då, de frågorna som ställs på det specifika projektet. Vi har pluspaketet idag. Hur går man tillväga för att koppla på föranmälan? Den känner mig manad att svara på. Nej, men det går alldeles utmärkt att kontakta oss om det är så att man redan använder någon av våra tjänster, så hjälper vi till att koppla på just föranmälansmodulen. Är det så att man jobbar med våra tjänster men kanske inte har det här pluspaketet som vi pratade om innan, då kan man ju aktivera det själv direkt i tjänsten, och då kommer vi kontakta er för att komma igång med lösningen och så säkerställa om ni vill ha föranmälan eller inte. Ja. Vi hinner med någon till här. Vad händer om UE kommer till projektet och har glömt att föranmäla? Beroende på situation så man kan välja att antingen lägga till UN manuellt direkt i UE-kedjan och ta ansvar för den hanteringen. Man kan fortfarande bjuda in UN som jag visade innan här till Connect, och där de får hantera sin kvalificering och anmäla sina UR och sin personal precis som vanligt. Så men det är upp till rutinerna hos huvudentreprenören hur man rent praktiskt vill göra, men systemet stödjer och både lite hårdare och lite flexiblare hantering utav detta. Och en sista fråga då. Hur ofta görs kontrollerna? Minst en gång om dagen. Oftare, beroende på datakälla i vissa fall. Och det här var ett axplock av frågorna. Och vi kommer återkoppla så snart vi kan till er som inte har fått svar på er fråga. Vi går vidare. Som jag nämnde där tidigare så är vi ju alla överens om att jobba för en hållbar och sund byggbransch fri från arbetslivskriminalitet och fusk. Vi som systemleverantör, vi har polisen, branschorganisationer, beställare och byggföretag. Ja, samhället i stort. Och byggherrarna är till exempel viktiga kravställare. Ställer nu högre krav på kontroll och uppföljning. Både enskilt och via initiativ som till exempel Rättvist byggande. Och så bankerna är en annan minst sagt viktig aktör som påverkar många byggprojekt. Och bankerna vill ju självklart inte att deras pengar ska hamna hos kriminella.
Bankerna har nu utformat bankinitiativet Hållbar byggbransch tillsammans med branschen. Och efter en implementeringsperiod så träder nu de här nya kreditvillkoren i kraft i höst. Och vi ska föra Roger H. Germer som är verksamhetsledare för Hållbar byggbransch berätta lite mer. Bankinitiativet för en hållbar byggbransch startades av de 6 stora bankerna och ska tjäna som ett stöd för byggsektorn att få bukt på arbetslivskriminaliteten och verka för en mer sund konkurrens i byggsektorn. Vi har därför då en förhoppning att vi ska bidra genom att vi ställer krav när man får finansiering via bankerna. Då får man signa på ett extra särskilda villkor som stipulerar att man har bra kontrollsystem. Och det viktiga med det är ju att de stödjer att det inte finns några oschyssta byggare på byggarbetsplatserna och att man har föranmält, kontrollerat och godkänt på byggarbetsplatserna. Så vi banker har ju en målbild där vi hoppas att vi tillsammans med fastighet- och byggsektorn ska öka transparensen och öka användandet av kontrollsystem och arbetsplatskontroller. På lite längre sikt så blir det då förhoppningsvis mer föranmälda och godkända entreprenörer och vilket i sin tur leder till en minskad arbetslivskriminalitet och en sundare konkurrens. Och då stöder vi tillsammans också de globala målen, i huvudsak då mål 8 som handlar om schyssta arbetsvillkor och mål 16 som delvis handlar om antikorruption och det som tyvärr smyger sig in på arbetsplatserna i form av ren kriminalitet och grov brottslighet faktiskt. Så att det här är vi glada att vi kan bidra till tillsammans med er. Och i den bästa världen då så för att lyckas med det här så handlar det om ordning och reda. Och då är det viktigt att man har en stabil process kring just föranmälan av entreprenörer. Att man kontrollerar dem och kan godkänna dem för att kunna bli inbjudna till arbetsplatsen. Och man i nästa steg kan skriva in de medarbetare som ska verka där. Man kan göra de identitetskontroller som man behöver göra. Och i nästa steg rejäla arbetsplatsintroduktioner med säkerhetsföreskrifter etc. Så att det blir en trygg och säker arbetsplats och det är rätt personer som är där och arbetar. Och i det goda samarbetet som vi har haft med Infobrick från Bankinfrastruktur Hållbar byggbransch är ju att vi har jobbat fram de här rapportmodellerna tillsammans så att varje beställare kan ta fram projektrapporter och alla huvudentreprenörer kan göra detsamma och ha kontroll och godkänna de entreprenörer som ska vara verksamma på respektive arbetsplats. Och nu är det extra viktigt att komma igång med föranmälansprocessen för de som ännu inte har gjort det. För vi banker har ju haft en implementeringsperiod i våra särskilda villkor som innebär att fram till den 1 november har byggbranschen på sig att implementera kontrollsystem. Därefter ska alla kunna leverera projektrapporter och ha kontrollsystem på plats för att klara av och ha fullständig koll på vilka underentreprenörer och medarbetare som verkar på byggarbetsplatserna. Tack för att du vill medverka till en mer hållbar byggbransch. Ja, Roger nämnde ju där att de har haft ett gott samarbete med Infobrick. Kanske du kan berätta lite om det, Björn? Ja, men bankerna är ju en väldigt viktig kravställare genom villkoren i byggkrediterna. Om man tar bankfinansiering vid ett byggprojekt, vilket ju är vanligt. Så vi har jobbat nära Roger och projektgruppen på bankinitiativet och vi har bidragit med våra erfarenheter, agerat bollplank i olika frågor. Och som Roger nämnde också så har vi i samarbete med bankinitiativet tagit fram en särskild rapport som uppfyller
de rapporteringskrav som ställs i regelverket och även skräddarsytt företagskontroll eller regler som vi kallar det för då, som är kompatibla med bankkraven. Så som en del utav föranmälan så erbjuder vi också fullt systemstöd för alla byggprojekt som omfattas av bankinitiativet eller bankkraven. Tack Björn. Och nu är ni säkert många som undrar hur man går tillväga om man vill köpa tjänsten eller veta mer. Jens, du kan väl förklara för tittarna? Absolut. Våra erbjudanden finns i 3 olika paket. Basic, standard och plus. Och i vårt pluspaket kommer föranmälan att ingå. Där finns redan idag leverantörsuppföljning. För att få mer information om de här tjänsterna och mer detaljer kring dem och kanske också då i synnerhet om föranmälan och lite guider kring hur man praktiskt kan använda dem så kan man gå in på vår webbsida. För där finns väldigt mycket matnyttig information. Man kan också kontakta någon av våra säljare under våra kontaktformulär eller via vår kontaktsida på vår webbsida. Eller så mejlar man till oss på info@infobrick.se. Lämna sina kontaktuppgifter så kontaktar vi er så snart vi har möjlighet. Ja, och nu börjar det här webbinariet lida mot sitt slut. Vi vill tacka så mycket för att ni har tittat och ställt frågor. Och om ni vill komma i kontakt med oss så visas kontaktuppgifterna här i skärmen direkt efter sändningen. Tack ska ni ha. Hej då! Tack.